igen. Stanna där! Prins Zuko. Jag ska in på ett besök. Och du ska vakta utanför. Och ingen får veta det här. Farbror, det är jag. Allt det här är ditt eget fel. Vi kunde återvända tillsammans. Du kunde blivit en hjälte. Du har ingen rätt att döma mig. Jag gjorde vad jag var tvungen till i Basingse. Och du var en dåre som vägrade. Men ska du inte säga något? Du är en gammal tokgubbe! Du är galen! Om du inte satt här skulle du sova i en rännsten! Jag tar med lite kommer och kyckling. Jag vet att du inte vill ha, men det är nog bättre än fängelsemat. Jag erkänner, jag har allt jag någonsin velat ha. Men det är inte allt som jag tänkte mig. Sanningen är att jag vill be dig om råd. Jag tror att avataren lever. Jag vet att han gör det. Jag blir galen. Snälla farbror, jag är så förvirrad. Jag behöver dig. Glöm det då. Jag ordnar det själv. Tyna bort här om du vill det.